God morgon på er. Alltså jag mår jättebra. Jag vet inte vad som hände med mitt humör. Jag drömde en jättejobbig dröm i natt i alla fall. Som kanske har gjort att jag mår. Jag vet inte varför liksom. Hej! Ja, hej! Nu är det nakenfis, ja. Bra! Nakenfis, nakenfis. Jag ska i alla fall ta kollagen och min trim nu. Alltså, för att jag behöver energi idag. Nu ska jag ta lite förbränningskapslar från andra företaget som jag jobbade med förut. Tack, tack. För att jag har ju inga av de kapslarna som jag jobbar med nu. Men jag tänkte att jag skulle beställa hem det. Typ snart. När jag får pengar sen. För att de, alltså, vänta nu Noah. För de måste jag verkligen ha. Alltså det är... Det är ju typ det bästa. Ah. Jag har tänkt att jag ska börja med vikten igång hela tiden. Igår så försökte jag att verkligen inte äta så mycket. Utan liksom verkligen tänkte på vad jag åt. Då blev det en stor sked av mango. Ha, så nu hoppas jag på lite energi. Jag hoppas på en bra dag. Ja. Det jag har planerat idag är ett SOS-möte klockan 1 som jag och Nelly ska på, men eftersom att Noah är hemma idag så kommer gammal mormor ta hand om honom. Jag tror dock att han kommer sova just då, och det kanske Nelly också gör. Och i så fall så får jag gå själv på mötet, så får båda sova här. Så, stopp nu. Han har liksom nyss ätit frukost, men nu ska han stå här och äta massa kex och allting som står framme. Han ska allting förutom det som han får äta. Nelly var faktiskt så himla trött så jag gick och la henne klockan 8. Och hon somnade, så klockan är 8:30 nu. Jag tänkte köra ett litet träningspass. Lite rumpa tänkte jag köra. Bara den jag orkar träna. Och så vaknade hon. Skämtar du? Jag ska i alla fall försöka gå på ett litet träningspass och få se om det går ut och går sen. Jag hann göra 75 skott och lite andra... rumpövningar. Sen vaknade hon då. Pinglan här. Så det blir lite vattenpaus nu. Och sen bara fortsätta. Nej, då får vi ta medicin först då. Jo, vi har glömt medicinen idag. Jo. Sista dagarna liksom. Nej. Eller är det sista dagen idag? Nej. Jo, om vi tar medicin då så får du glassen. Så att vi ska ta det här nu 3 gånger idag också. Och sen tror jag bara att det kanske är en sak imorgon kvar. Men annars har man tagit det 5 dagar nu. Så då vet jag inte om jag vill plåga honom med det här. Jag har tränat nu, jag hann ju göra 100 squats nu i alla fall och massa rumpövningar. 50 sådana här kissande hunden och sen så var det lite så här andra övningar också. Men nu så ska vi i alla fall ta en liten promenad ner till havet tänkte jag säga, men det är fan inget hav. Till vattnet med Evelyn och Becka för att vi ska mata fåglarna. Jag vill ut på en liten promenad. Så då går vi dit så ska vi även posta mitt retur från tjejen. Ni ser ju paketet i vagnen. Vi ska springa och kissa. Och sen så drar vi och matar fåglarna. Där ankorna är. Här då, Nelly. Får du ta lite? Lite. Du får riva små bitar. Inte hela, du får riva lite. Nämen. Nelly, hej. Är de läskiga? Bra Noah. Ja tjejen. De är inget farliga. Får du riva lite små bitar Noah? Mindre bitar. Mindre. Mindre. Ja, mindre bitar. Mamma kan hålla den då. Oh!
Vad vill du ha då, Noah? Vill du ha macka? Vill du ha munk? Ja. Wow, vad fin. Oj. Hejdå. Hejdå, ödlan. Var en ödla? En kopparödla, tror jag. Såg du, Noah? Ja. Barnen har somnat, klockan är 10:10, så att min mormor kommer ju här snart. Och jag är lite barnvakt medan jag går på mötet hos SOS, eller socialförvaltningen, hos den här familjeutredaren typ, eller vad jag ska säga att de nu är för någonting. Jag vet inte, jag kommer inte riktigt ihåg. Jag har i alla fall redigerat klart en vlogg också, så himla skönt att ha det redan gjort. Så nu ska jag bara försöka ta det lite lugnt. Jag ska byta från träningsbyxor också sen innan jag går. Det hade varit skönt att duscha innan, men jag vet att jag kommer bli svettig när jag ska gå dit och sen när jag ska gå hem, och sen hittar vi säkert på någonting på eftermiddagen. Så att jag duschar nog säkert ikväll istället. Men jätteskönt att jag har redigerat klart vloggen redan, för då behöver jag inte göra det ikväll. Men jag hade behövt sovit nu på lunchen när barnen också sover. Men eftersom att jag ska dit så hinner jag liksom inte. Klockan är 12:15 nu. Jag ska dra iväg till hon då. Här på socialkontoret, eller vad jag ska säga, och prata med henne nu. Så mormor kom, barnen sover fortfarande, så att jag fick dra helt själv nu utan varken Nelly eller Noah. Skönt. Vad äter du för någonting? Bo-boppe. Ja. Och Nelly. Vad har Nelly för någonting? Nelly. Hon har allt det. Ja. Har du den? Barnen har somnat. Jag har suttit och pratat i telefon med en kompis nu typ en timme. Nu så blandade jag en sån här måltidsersättning som jag tänkte dricka nu, för jag har inte ätit någon kvällsmat och jag är jättehungrig. Jag ska ta det. För typ om en månad så ska jag ut på krogen, och då tänker jag liksom att jag måste se mitt bästa. Alltså jag vill verkligen gå all in på det här nu. Och sen ska jag även ta och beställa hem mina älskade viktnedgångsprodukter som jag nästan gick ner liksom, alltså 3 kilo på en vecka. Så att jag ska beställa hem dem nu när jag får lite barnbidrag och sånt nu den 20:e. Eller om jag ska sätta mig och beställa det redan nu, för att jag vill verkligen gå ner så himla mycket i vikt nu. Nu är jag verkligen igång med det här. Så jag tänker att jag ska, alltså igår så försökte jag liksom äta mindre. Idag har jag också försökt att äta mindre. Har jag ens ätit någon lunch idag? Jag har inte ens ätit lunch idag. Nej, jag har inte ens hunnit med att äta lunch idag, märker jag nu. Jag åt bara lite melon. Herregud, det är inte alls bra. Jag ska inte sluta äta, men det har det faktiskt bara varit så att jag råkar glömma det. Så nu ska jag i alla fall dricka den här. Kolla lite på någon serie kanske. Måste hitta en ny serie att kolla på, för jag kollar klart på typ allting som jag vill se. Och nu på eftermiddagen, varför jag inte har vloggat någonting. Det var liksom så att jag fick lite egen tid. Åkte till Köping då. Så därför vloggade jag ingenting. Men ni såg att vi fick äta lite jordgubbar, för vi fick det av barnens gammelmormor. Jättegott. Alltså Nelly älskade det, och Noah också. Alltså Noah är besatt av jordgubbar, men det vet jag ju sedan innan. Men Nelly tyckte också att det var jättegott. Men hon ville inte att jag skulle skära så här små bitar som jag gjorde först. Då ville hon inte äta, utan hon ville äta en hel jordgubbe som vi andra gjorde, såklart. Det gick jättebra. Men nu ska jag bara sätta mig och ta det lugnt. Jag har jävligt ont i huvudet också, så att jag ska hämta Alvedon. God morgon på er. Alltså kolla vad fina de här kläderna från Shane var på Nelly. De är lite stora nu, men... Men alltså, jättefina. Nu har jag vikt upp jättemycket. Men du är superfin! Nej. Hej, hej, morsan! Men Noah, kan du berätta här vad vi skulle göra idag då? Åka till skolan! Äntligen skulle du få åka till förskolan. Ja. Har du saknat dina kompisar? Ja. Mm. Nah. Nej! Ah! Ah!
Oj, nej, nu fick Nelly på dosan här också. Hon är så snabb den här tjejen. Så. Ja, klockan är i alla fall 8:30 men. Tidut! Nej, så vi ska göra ordning oss nu och snart åka till förskolan. God morgon igen kan man väl säga. Klockan är typ 12:30. Nelly vaknade 12:00. Så att nu har jag startat med maten. Jag tog i alla fall en dusch för att jag sov också på soffan så jag blev assvettig. Så nu är vi på banan igen och vi ska faktiskt laga lite mat då. Tänkte testa på den här. Krämig pasta med tonfisk och majs. Chilisås. Fan, det är chilisås. Det borde vi inte ha. Det är sweet chilisås. Varför är det där alltid jag? Jag säger liksom, om vi ska laga det där så köper jag alla ingredienser. Men så köper jag ändå bara hälften av alla ingredienser. 3 styckta burkar med tonfisk. 185 gram. 185 gram. 100. Det här är ju filébitar. Vem fan har köpt filébitar? Ska det vara filébitar? Va? Nej, nu måste jag ha gjort fel. Nu måste jag ha gjort galet mycket fel. Ja. Vi får väl se hur det här blir. Eller hur, stumpan? Eller? Eller hur? Ja. Du får väl höfta lite va? Det är ju det enda vi kan göra. Kan du klappa händerna? Kan du klappa? Bra! Kolla vad hon lärde sig igår. Klappa händerna. Ja, du är jätteduktig. Ja. Ja, duktig tjej. Ja. Ej. Jag vill ha lite vatten kanske. Vill du ha vatten? Gott. Jag håller i alla fall på här med maten nu, så man skulle ju koka upp det här. Sen häller jag i tonfisk och sen häller jag i majs. Det var jättelänge sedan jag åt någonting med tonfisk. Alltså jag tror aldrig typ att jag har gjort det. Så jag hoppas att det här blir gott. Jag provade att lägga Nelly nu, men det gick inte så himla bra. Så att klockan är 14:45. Hon la värsta kräkan här på golvet. Jag ska torka upp det. Och sen så tänkte jag att vi skulle gå en promenad och hämta Noah på förskolan. Och sen så går vi hem till mamma. Sätter oss där ute en stund. Så därför vill jag gå nu. Jag tänkte att vi skulle köpa lite Nocco på vägen. Och sen lite fika. Mamma är inte hemma då. Men så kan vi sitta på gräsmattan där. Och bara mysa. Och fika. Och leka och sånt där. Så det är planen i alla fall. Nu ska vi ta och... Nej men gud, nu kräks du ju mer. Tjejen! Fasen vad du kräks. Så kolla. Det är ju så fint väder idag. Så vi vill liksom hitta på någonting. Mysigt. Fika! Ja, nu är vi hos mormor och ska fika. Alla fram pastan också. Med vindruv och kaka och bara mys. God morgon på er. Igår så fixade jag 2 av mina naglar på kvällen. Så den här handen är hel igen. Men det tog över 2 timmar. Så att jag hann inte göra den handen. Men jag gick även live på TikTok då i 2 timmar. För första gången. Och det var askul. Alltså askul. Det var så himla många som var inne och skrev massa. Och liksom så här. Ja, det var verkligen jättekul. Så jag bestämde mig att från och med nu ska jag liksom bara ha live på TikTok. Så skulle ni vilja kolla på det någon gång så är det Amanda Westergren på TikTok som heter. Ja, alltså vi har typ precis vaknat. Så det är 7:15 nu. Men Noah vaknade 6:30. Ungefär. Och Nelly vaknade precis så att Noah sprang in dit med sin iPad. Medan jag liksom ska sätta på mig kläder och så nu innan jag ska springa hem till Nelly. Så att
Nu står de där inne tillsammans, jättemysigt. Och eftersom att Nelly vaknar 7 så är det liksom bara att vi sätter oss och äter frukost nu. Och sen gör vi ordning oss till förskolan, sen går vi till förskolan och sen så när vi kommer hem så kommer hon vilja sova. Så det är också lite skönt. Men jag är faktiskt otroligt nöjd med hur de här naglarna blev. De blev mycket, mycket bättre än vad de andra har blivit liksom. Och så tog jag glitter på den ena nageln om man kan se. Men det blev fortfarande inte bra. Det är fortfarande inte proffsigt gjort. Men skitsamma. Nu ska jag i alla fall sätta på mig lite kläder. Sen ska jag gå in och hämta barnen. Nämen! Hej älsklingar! Ja, ni kollar på iPaden också. Hej Nelly! Hej, vill du komma? Ska vi komma upp? Ska vi gå och äta lite frukost? Ja, nej. Noah skulle inte äta någon frukost. Så att han gör lera. Jag tog 2 knäckemackor. Och ett glas med vatten. Det är en bil. Vi har precis lämnat Noah på förskolan nu. Så att jag håller på att blanda lite ersättning till Nelly. Hon ska få gå och lägga sig nu på en gång. Hon är verkligen jättetrött. Så att hon ska få sova lite. Och sen medan hon somnar så tänker jag att jag ska redigera. Och sen ska jag också försöka sova så fort som möjligt. Jag sover ju typ alltid middag nu. Så att jag ska även passa på idag då. Och sen vet jag inte vad vi ska göra. Vi får se. Men nu sitter hon och leker. Så då kanske vi kan vänta en stund och gå och lägga henne. Det är så gulligt när hon sitter och plockar själv. Och inte gnäller för en gångs skull. Jätteskönt. Vi har vaknat nu. Hej Nelsan. Ska ta och äta lite. Så här blir våran mat. Det är ju tonfiskpastan då. Nelsan får bada lite. Hej hej. Hej hej. Hej hej. Skönt att bada. Ja. Jättekul. Vad har du gjort då? Åh, nej, nej! Oj. Vilket högt torn! Nej! Vad gör vi nu då, Noah? Affären! Vi ska gå till affären, men vart är Nelly då? Nelly stanna hemma. Ja, de fick stanna hemma, ja. Ja. Så nu går vi och hämtar ut paket och sen går vi och handlar lite. Vi sitter och äter lite nu. Igen, klockan är 6:30. Noah vill inte äta innan så nu frågar jag om han vill äta nu eller innan. Så nu får han äta och nu är det att sitta här och leka lite. Vill du också ha mat, Nelly? Vill du ha mat? Ja. Barnen har precis somnat, typ ish, klockan är i alla fall 8 snart. Så jag redigerar lite på vloggen som jag har spelat in nu. Och sen så ska jag bara redigera klart den nu. Men först så tänkte jag ta lite måltidsersättning. Idag igen, för jag har inte ätit någon kvällsmat idag heller. Så jag ska ta måltidsersättning och sen dricka upp min Nocco som jag har nu kvar. Jag har börjat lagt in vatten i kylen igen nu. Så att det blir så här askallt. Annars tycker inte jag att de här är så goda att dricka om det inte är extremt kallt vatten liksom. Så då ska man ha 2,5 deciliter ish. Om jag kommer ihåg rätt, jag orkar inte läsa det på förpackningen, men vi tar 2,5. Och den här har jag från Protein. Så att den tar vi 3 skopor av. Det här var i jordgubb. En. 2. 3. Den här koppen är också från Protein och då får man faktiskt med en sån här i. Jag vet inte om man alltid får det, men det är ju skitbra. För då blir det liksom inga klumpar när man skakar den här sen. Så. Nu så, klar att dricka. Så nu ska jag bara dricka upp den här och ta det lite lugnt. Sen tänkte jag faktiskt typ gå live på TikTok igen och fixa klart den här handen med mina naglar. Sen tappar jag även en
nagel till på den här nu idag. Så det ska jag göra. Så jag tänkte att jag avslutar videon nu. Så tack så jättemycket för att ni har kollat. Glöm inte att prenumerera, så syns vi igen i nästa. Ha det så jättebra. Hejdå!